Perchfight 2019 arrangeras av sportfiskeprylar.se. Dessutom ett stort tack till Atlantica båtförsäkring, Leach, Raw Mounts, Mojo Boats, Sportfiskarna, Min Kota och Lawrence. Välkomna tillbaka till Perchfight. Halva dag 1 har passerat och vi befinner oss fortfarande i Gryts skärgård. Hittills har vi fått se en jämn toppstrid med 3 lag som fiskar orimligt lika. Endast 60 gram skiljer mellan första och tredje plats. I botten kämpar Savage Gear som fått dras med ett tomt papper fram tills nu. Vi har förlitat oss alldeles för mycket på den här jävla kanten och det står ingen fisk här nu. Det är wobbler, va? Mm. Ja, alltså. Nej, vi är på helt fel ställe. Ja. 12 timmar innan så är man liksom motiverad. Fisket har varit bra. Jag har samma fiskar som deras toppfiskar. Och ja. Jajamän. Nya tag. Nu måste vi in. Ja, vi måste in och vi måste leta. Ja, alltså vi måste långt in i marerna. Det är så alla andra team har legat, tror jag. De som inte har så jättestor koll på det här, det är Rappala, men de har ändå lyckats bättre än oss. Och de har varit inne i marerna också, tror jag. Vi måste helt enkelt bort ifrån de här sunderna och in i skiten. Jag är nästan faktiskt förvånad att inte ett lag var stuck ifrån lite grann och hittade typ 900 grams fiskar. Men det är jämna fiskar liksom. Och vi vet att de där, våra 4 största på rek är större än de största fiskarna som är här på listan. Nej, vi hade 870. Ja, vi hade 900 050. 900 050 hade vi på rek. Så alltså vårat ställe går att vinna på. Men de verkar ju vara, alltså jag börjar nästan känna på chansa. Vi kommer ju, alltså det här så kommer vi förmodligen 4 eller 5 ändå. Det är en kamp mot Savage Gear. Nej, jag tycker sundet. Ja, det är det jag menar, chansar. Vi bara chansar. Det kan bli 0. Alltså för nu resultaten, det här säger ju mycket. Ja. Alltså som fan. Ja. Vi har ju chansen. Vi har chansen om sundet börjar leverera. Ja. Det är bara ner med pannhatten och grinda det där fram och tillbaks hela... För de är ju där, någonstans. Och här har vi inte fått en fisk över 800. Så även om vi fortsätter här så kommer vi ändå vara 4. Precis. Vi ska ligga här och... Så att Westin hade sin näst bästa var 770, så de har ju en som är väldigt tacksamma att uppgradera upp till 4 kilo. Ja, det har de ju. Men alltså men nu, det här känns sjukt bra alltså. Jävla skönt. Det är ingen som har någon så här riktig toppfisk. Men vi har ju inte, alltså det är ju inte, det här är ju klassiskt skärgårdsfiske. Det är som i Stockholm, lite likt det liksom. Det är inte helt enkelt att dra en fisk över kilot här. Däremot är det ju fantastiskt kul med den här mängden fisk över 4 hektar som vi ändå får. Men vi ska gnugga under någon av de här jävla båtarna eller någonstans i gräset här så finns det en fisk på över 1000 gram. Och den ska vi försöka få. Taktiken för eftermiddagen, den är ju stenhård. Vi ska nå över 4 kilo. Ja. Vi ska dra upp ett par till som... Det är så himla jämnt. Så får vi bara... Något hektar hit eller dit. Får vi en kickefisk, får vi en på 1 och 1 så är vi hemma och så vinner vi det. Ja, vi kommer grinda sönder de här ställena. Några över 800 behöver vi här nu så är vi hemma. Här är det bara ner, vi har en bra plan. Ner med hakan och bara kötta på. Vi vet från början att fisket är ganska tufft här i detta området. Alltså i Gryts skärgård. I skärgården här. Att det är svårt att få toppfiskar. Och sen dessutom så har det nog varit lite trögare fiske nu än vad vi har haft under träningen. Så det stämmer väl ungefär med vad vi förväntar oss. Ja, och det känns ju bra att vårat fiske representerar de andras också. Kan man säga, så vi inte... Det är väldigt tajt där, så det är 3 lag som är väldigt, väldigt nära varandra i vikt. Ja, nu handlar det bara om att hålla ut hela dagen här och försöka komma på en första eller andra placering. Det tycker jag är vårt mål. Ja, och så man behöver lite grann flyt. En fisk som sticker ut liksom ett hekto eller något där gör mycket. Men vi har varit i kontakt med några bra fiskar här. Jag brände en fin förut, det är helt säkert. Jag såg den, så den var fin. Så jag tycker vi fortsätter harva här. Vi har fått 2 fiskar
över kilot här på träning också. På samma fläckar som vi är nu. Så att, De finns här. ja. Så Det är bara en sån fisk vi behöver. Det kommer att göra oerhört mycket. en sån fisk och sen byta ut 7 hektosarna. Ja, vi ska börja med att byta ut den 6 hektar som vi har. Kan vi byta ut den mot en 7 hektar så är vi bra med direkt. Vi ska byta ut alla de där mindre. Så. Vi kommer förflytta oss nu efter lunch. Vi har lite fler ställen vi ska testa och vi kommer nog tillämpa samma taktik. Fiska det här bottennära och söka av, men ge det mycket tid. För att fisken är där, de är inte bara aktiva. Och vi måste trigga dem bara helt enkelt. Och jag menar vädret, det känns som att det håller på att bli lite lågtryck och det kommer inte sätta fart på abborren, utan jag tror att det gäller att vara finessig vid botten och verkligen liksom toucha botten, lyfta lite grann, toucha, lyfta lite grann och då kommer det lyftet och det är där vi tar dem. Det är där vi tar dem. Och så gäller det att ha lite flyt också, va? För det simmar kilosabborrar här. De är inte många, men vi ska 17 hitta någon eller en eller två alltså. Kom igen nu. Aaron? Ja. Jag tror inte han är god. Kanske. De är ju precis 30. Där ser du. 0,40. Va? Ja. Nej. 0,36. Jag har precis för 10 minuter sedan haft middagsrapporteringen. Vi hade inte en fisk. Och vi åkte in till en brygga bara. Och sen så fort vi fick börja fiska igen så tog vi 2 jättesnabba fiskar som var godkända. Så nu känns det riktigt jävla bra att vara på pappret i alla fall. Så nu hoppas vi att de bara flyttat kant. Vi har trott på våran kant alldeles för mycket, bevisligen. Så nu får vi ta och tänka om lite, vilket verkar ge resultat. Nu kör vi. Hur går ni? Där ute. Det är bra. Oh. Fuck. Känns som att de har flyttat ut sig. Hur djupt är det där? Direkt där ute. Kom igen nu! Långt ifrån. Långt ifrån. Och nu har vi hittat dem! Härligt! Förbannelsen är bruten. Välkomna in i tävlingen. Nu kan det bara bli bättre. Nu har jag en fin! Nej, jag vet inte om det är fin. Ner med talonen här. Nej, den är inte... Den kändes bra i början. Hörru, flight mode. Hörru, Ja. ner med talonen. Nej, den kom aldrig ner. Är den bra eller? Ja... Jag vet inte alltså. Better safe than sorry, säger jag. Den kan nog ta... Nej, jag tror inte det. Det var en fin borg ändå. Du får ge det ett go. Den kan faktiskt vara över. Ja, det där är fan en fin. Ja, men fast vet du vad, tror man? Vi får nästan kolla den där. Det är en jättevacker fisk alltså. Lägger vi ner den försiktigt. Sådär. Den här väger... 0,70. Upgrade med 20 gram. Upgrade med 10 gram. 10 gram. Till och med. Varsågod, en påse abborre. Då lägger vi tillbaka den här fisken. Bye bye. Härligt. Den utrustningen vi använder för att fiska blades
är nya BFD Lizard X. 7,6 10-30 gram. Ett grymt nytt spö med bra toppaktion, bra känsla, lätt. Du känner minsta pet. Strike Pro Astro Wide 17 gram. 5,5 centimeter. Ett grymt wide-bete som vi har fiskat riktigt bra med på pre-fishing. Du fiskar det från 2 till 5 meter i mellanvattnet. Du kan jigga hem det vid botten. Det kastar enormt bra, långt. Det är riktigt bra sökarbete. Det som är unikt också, det är att det här blade-betet har rassel i sig. Det ser bra ut den här kanten. Och det känns som de, alltså häromdagen vi testfiskade, då stod fisken mera vassnära. Nu känns det som att man backar ut lite grann. Ska se. Nu i eftermiddag kan vi fiska lite mer effektivt. Det handlar mycket om i början på dagen liksom att lista ut vart står de och göra lite tabbar och sådär. Men nu vet vi, de står i gräset här. Nu kan vi lägga all tid på att fiska effektivt. Så det ska nog gå att bröta upp några individer här. Det tycker jag. Nu kommer det en båt här. Jag vet inte riktigt vilka det är än. En låg. Det ser ut som storm. Ja, de hade inte ens 5 fiskar. Ja. Bra Jörgen. Nej. Fel sort igen. Sitter dåligt. Jag gillar inte att de ser nu hur vi fiskar. Nej. Vad fan ska vi göra? Ja. Här är lite fiskar rakt fram. Fan, kolla! Det här tror jag är Dannes. Så jävla kul. Nu har vi vinnarvapnet här. Kolla vad jag hittade här. En råbite. Det här är ju vestinarna. Nu de har kastat av man. Den har gått av i. Det är en Team Westin. Har ni professionals? Ja, vad kul. Ja, men det är ju den här färgen och den här. Ja. Ska vi pröva några kast och se hur den går? Ja, vad kul. Souvenir. Jag ska fråga om man vill ha tillbaka den sen. Men då vet vi att de har ju fiskat här någonstans. Ja. Jag slänger ner soporna. Fast du vet, den har driftat med vinden någon timme så det kan ju vara där vart vi började. Ja. Men frågan är om man skulle lägga gnuggat mer. För att den här flocken kommer ju någonstans. Ja. Farligheten alltid att drifta är ju att har du otur och lägger det helt i ofas så åker man hela tiden ifrån. Ja. Men vågar man stå och vänta på dem då? Det kan inte gå något sämre. Nej. För att det är ju, du vet det här är ju typ 5 fotbollsplaner med sån här jävla matta. Någonstans i någon ficka så ligger det ju en. För att preppa sig själv inför årets Perchfight så har vi faktiskt fått möjligheten att träna mer än de andra åren. Tyvärr så hade vi lite missöde med båtproblem som gjorde att det kortade ner träningen. Men trots det så har vi kanske 4 solida träningsdagar i ryggen. Och det ger ju både lite att du får känna på vattnet, se omgivningarna som du aldrig förut har fiskat. Men också att du får in känslan för den arten som tävlingen handlar om. Så mycket har varit snacka ihop och så bygga en feeling i teamet. Det är sjukt jäkla svårt att vinna någon av de här produktionerna. Men vi känner verkligen att vi har chansen i år. Vi har en sjukt bra mojo i teamet och det känns som att vi är ännu mer sammansvetsade än förut. Vi är bättre fiskare än förut. Så målet är att vinna faktiskt, det är det. Men det är svårt. Många duktiga fiskare med här. Jag är prylnörd. Jag är nästan idiot ska jag nästan säga. Jag gillar att lära mig nya tekniker. Jag gillar prylar, spön, rullar, linor, krokar, beten. Det finns så mycket att utforska inom abborrfisket. Och abborren finns överallt i hela Sverige. Från våra kuster, insjöar, älvar. Så det finns ju så mycket att lära. Och jag har bara skrapat på ytan. Och det är det som är så jävla intressant. Att besöka nya vatten, lära sig mer varje dag ute på sjön.
Vi har en jättebra känsla. Vi har byggt upp teknikerna, betena vi ska använda och hur vi ska attackera vattnet. Nu hoppas vi att de yttre förutsättningarna är med oss de här dagarna. Väder, vind, sol och så vidare. Det är dumt att köra shadow wrap. Men jag fick ju på shadow wrap här då. Nu om jag ska prova malleten. Lite långsammare. Gå lite grundare. Nej! Bra hög eller? Ja. Jag vet inte vad det var. Där satt Där ja. Oj, gädda va? Nej, jag tror att den var med upp hela vägen. En abborre. Åh, det är en fin abborre. Jättefin där har jag en också. Nej, det var inte så fin. Nej. Boom! Chickalek. Nu är vi igång. Nu är vi igång. Käka någonting. Sprang ju. Det är så enorma mängder löja här. Ja, det är alltid väldigt mycket småfisk under alla båtar runt om. Det är kopiösa mängder löjor och mört här. Så simmar runt i stora stim. Det gäller att försöka hitta det stället som de här större abborrarna står på. Så att vi kommer göra nu, det är att verkligen... Vi känner ju inte till det här vattnet, hur det ser ut. Vi måste försöka åka runt, kolla mycket på ekolodet, försöka hitta någon mer sån här gräsgrynda som vi gjorde här. Här, tittar man till vänster här så är det gräs faktiskt här. Nej, men när vi rekar så kollar vi väldigt mycket sidescan. Åker runt, kollar på ekolodet på de ställen vi tror att det ska vara fisk. Om vi inte har någon lokalkännedom så åker vi till små barar, instängda vikar. Nej. Men hålla koll på ekolodet jättemycket. Men vårt bästa ställe på reket, det var ju där vi var nu på morgonen. Och det var ju kristallklart vatten. Och knappt några abborrar. Det här var ju absolut inte vårt bästa rekställe. Men ja, nu 2 veckor senare så hade vi ju den stora fjärden där som vi gärna skulle fiska på utan blåst. Vi har ju ett ställe som vi väldigt gärna egentligen skulle vilja fiska på. Men det blåser så mycket så. Jag stått ur det. Blåser så mycket. Sen så var det när vi var nere förra gången. Då, när vi sjösatte i hamnen så var det tonvis med mört och löja. Ja, mycket abborre också. Ja, det fick en massa abborre där. Så åkte vi in i nästa hamn och kollade. Då stod det mörta överallt, stod med huvudet ner. Det var liksom... Ja, här var det helt galet. Men nu ser man knappt någon betesfisk. Det ser bara löje nu. Bra. Inte gå i bojen. Bättre eller? Oj, så där. Bojen rörde sig. Studsade på. Inte bättre ur den aspekten, men den är inte dålig. Oj, det var en fin gädda. Nej, den var en gädda som har tagit. Det är en gädda som tog den lilla gäddan. Vad coolt, han har en liten gädda. Kolla, det kom den igen. Men shit. Hur coolt. Nej. Ja, gäddan, kolla. Nej. Men shit. Ja, rätt coolt. Ja. Vad så bra hugg tänkte jag. Stor jävla gädda som kom, eller stor, men ganska stor som tog den där gäddan flera gånger. Där. Oh. Kom iggarna. Kom. Jag håller den här va? Yes. Nej. Jag håller den här. Jag är för liten. Den där måste vara godkänd va? 0,36. Alltså vi har stått liksom på andra sidan där hela dagen. För vi vet att vi har haft bra fiske där. Men de som varit borta, vi har trott det har varit på grund av att det är ett lågtryck på väg in. Att det är segt fiske. Men i själva verket har de bara flyttat sig över sundet. Och jag hoppas att vi hittar några stora här med.
Vi kör med lite olika beten just för att vi vill testa och söka av. Är det så att de mindre abborrarna som kanske är lite mer i farten, har lite mer att riskera, vill gå på ett bete som är mer irrationellt, högt vibrerande etc. Eller är det så att de stora går för de här? Så att det är bättre att man då söker av fiskområdet med till exempel som nu. Stefan kör Astrovibe och jag kör Piglet Shad på en lätt skalle. Jag håller botten, lågt, väldigt subtila vibrationer från det betet. Medan Stefan kör ett blade som rasslar rejält. Och som det ser ut nu så Stefan, han drar fisk. Det kom in en liten lättare duggregn här precis. Det är inte så farligt. Det kunde ha varit värre. Det kommer... rapporterade att det skulle regna något fruktansvärt över landet. Men jag tror att vi kommer vara rätt skyddade. Förhoppningsvis. Och så den här väderleksförändringen, den är ju drastisk till det vi hade tidigare då. Det verkar inte vara lika mycket vind, men det här lågtrycket, snyggt. Det här lågtrycket sätter ju oss lite grann på pallkanten. Det blir ju svårare. Det kommer lite regn, det kommer lite låga moln. Jag hoppas ju att vi kan fortsätta i samma tempo som vi har haft nu här efter lunch. Men det finns en stor sannolikhet till att de helt enkelt ställer in aptiten. Kan tur att vi använder strike pro-beten. Har de ingen val. Det där hatar med... Nej. De får sätta på en... Nu sitter en jättefin. Jättefin. Ja. Fixa han. Jag får se om jag får en till själv. Oj, det är en till stor man. Det är en till stor man. Den här Jag försöker få fan 800. Nej, nära på. Ja, det är dagens bästa lätt. Bra Mattias. Det var en till stor man. Ja, nu byter jag till samma, Shadow Rap 7. Jag bara höll på där och bara kasta. Det känns så jävla skönt. Det är ditt spö som heter Poison Rena. Kan du kliva åt sidan, byta? Kasta som fan. Och så har jag bytt till nya Shadow Rap 7an. Nej, den är inte så. Ingen 8. Nej, men jag tror nästan att det är vår bästa idag. Nej, det var han inte. Väg mer då! Vad är det? 500 någonting? 0,59, 58. Jag älskar att European-fiska. Jag fiskar väldigt mycket med Shadow Rap. Tidigare fiskade jag med 11 cm, 9 cm. Men nu har vi äntligen fått en downsizer, 7 cm. Det perfekta betet tidigt på säsongen när fisken går och käkar mindre betesfisk. Jag lovar dig, de största fiskarna kommer också ta på det här betet. Shimano Poison Rena är verkligen en förlängning av min arm. Jag känner allt vad som händer längst ut på linan. Vevar jag jiggen på mjukbotten, kommer jag på någon sten. Och när hugget kommer, då känner jag verkligen att det är ett hugg och att det inte är gräs. Fisk. Nej, jag gick lös! Var den bättre eller? Ja, den var bättre. Nej, nu gick jag i gräs. De står vid de där grästuvorna. Fan också! Ja, det var en bättre fisk. Sen vad det betyder, förmodligen så är det väl ingen gigant, men det var en bättre fisk. Rapala blir fjärde team att fylla sitt papper. Ganska lugnt i de övriga båtarna. Och det omtalade regnet verkar anlända till Gryt i detta nu. Hur kommer det påverka fisken? Är det bara sådana småskitar? Jag vet inte. Jag kände på huggen att det var sådana små som var där och pickade. När det börjar regna och blåsa. Jag har inte gjort det lättare direkt. Nu har vi lagt om lite grann och kört lite djupare. Får vi se vart det tar oss. Tänkte köra var en kant igen, men Storm kom ju in och såg oss ligga där, så att
Förhoppningsvis ligger de inte kvar där så länge. Vi får se. Då har vi bytt plats här. Vi håller på att åka in i den där båten nu. Nej, det kommer inte jag. Jag har en tallon nu. Jag vet inte om tallon har fått fäste dock. Jag skulle aldrig snurra runt på det. Där satt första. Bra. Vi stod på ekolodet i alla fall när vi kollade. Det var väldigt, väldigt mycket växter och en hel del fisk på botten. Jag har bytt Första plats här. kastet. Oj, det är fin! Oj. Oj, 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 oj! Yes! Yes, yes, yes! Första kastet när man såg den på lodet i alla fall. Så satt den! Bra! En riktig Kolla vad fin! knubbis! Jag smackade i direkt på mig. Jag har tagit på den här, som jag sa, världens bästa sökbetesvariant. Det är faktiskt vibrationsbeten. Och här är en Astrovibe. Jaha, 7 prick. Nyss var det 7-10. 7 prick väger. 700 gram. Inte mycket till uppgradering, men jag menar, kom igen, första fisken på det här stället. Fy fasiken. Alltså det är så mycket fisk här. Vi gluder hej. Nej. Abborren, det är oftast den första rovfisken man kommer i kontakt med i Sverige. Det är oftast där som allt fiske börjar. Lite grann för mig också, även om det väldigt snabbt kommer in på gädda. Abborren är ännu mer utmanande fisk. Den är ännu mer nyckfull, kräver mycket mer skicklighet, kräver mer finess, mer taktiker, mer teknik. Den är en rackare som jag inte riktigt fått grepp om ännu, men I love it. När det kommer till alla andra team och vår ambition i Perchfight så är det så att jag kommer inte skämmas 1 millimeter om vi kommer sist i Perchfight. Så svårt är det faktiskt att slå ett enda team. Men jag skulle ljuga om inte hela min kropp säger att vi vill stå högst upp på pallen. Vi vill vinna över allihopa. Det är ärligt talat 2 vatten som varken jag eller Henke någonsin har fiskat abborre i. Så att vi har kört några rekvänder, haft grymt bra fiske framförallt på ett vatten, finalvattnet. Alltså mitt och Henkes teamwork är bra. Alltså vi är ju som brorsor. Ja, vi jobbar ihop varje dag. Vi har träffats 7 dagar i veckan i stort sett senaste 10 åren. Fiskat supermycket ihop. Vi är grymt sammansvetsade som ett team. Henke står för lugnet, jag står för hetset. Jag gör ett kast uppåt för att se här. Nu sitter den bra. Den här tror jag är riktigt bra. Kameran, kan du akta så jag med hovan? Nej, det sitter ett bete. Den här är bra. Hinna ta undan det här. Mikko. Ja, jag hör. Han är riktigt bra, Mikko. Du, alltså hovan. Är du med? Ja. Bra! Det är det största idag. Ja, det är det. Yeah! Shadrap 7, baby. Ja, nu börjar det bli 7 hektar. Schysst fisk. Se vad den här... Ja, visst krymper de som fan när man lyfter upp dem. Nu såg den inte heller alls ut som jag trodde den var först. Men jag tror ändå att det är 650 plus. Ja, det borde det vara. Mm. 0,67. Vi börjar eftermiddagen här nu på nytt ställe. Vi ser mycket betesfisk i en viss storlek. Vi kör Shadrap 7 för den är alltså exakt i samma storlek. Tar en färg som matchar vad de käkar. Och direkt så får vi fisk i var och varannan kast. Hittills har vi inte riktigt rätt storlek. Men de är på väg med den här... vad var han? 670 gramman. Så att nu kör vi vidare och förhoppningsvis så kommer vi pumpa upp en större alldeles snart. Ser du där gräs? Nu sitter han.
Jag är uppe på någon gräs. Den är lite bättre. Ankra. Jag har gräs. Den är faktiskt lite bättre. Ja, den är mycket bättre. Nu har vi den. Ja, den är lös så safea. Kolla vad lång den är. Det är en 40 fisk. Bra Mattias. Men det är här. Nu ska vi grinda upp dem här och gå förbi Westin. Jag ställer mig och fiskar här bak. Bra Mattias. Det var synd. Den är väldigt lång. Men den är smal. Tog på ytterligare en igen på kärrröp 7 cm. Oh, det hade en. Ja, nu sitter han. I en riktigt härlig färg. Min är liten. Ja, gud bara se så den här nollar. 0,0. Jag fortsätter med taktiken större bete för att kolla om jag kan få en större fisk. Men hittills så är det fortfarande den här borde vara typ 700 någonting. Den där borde vara 700. Den är ju så lång. Nej, den är inte. Då behöver du inte ha så jävla många. Undrar om Westin kan hitta den där åt oss så kan vi ha en liten trade här sen. Fan vad ohett det där var då. Och världens jävla trassel i rullen. Trots skatboet har nu Rapala med sina 2 senaste fiskar klivit över 3-kilosstrecket. Jakten på de 3 toppteamen är i full fart och där har vi fortfarande en jämn strid lagen sinsemellan. Den här. Nej, han lossnade! Och den där var stor alltså. Såg du inte? Jo, den tog ju tvärstopp. Jag kan säga att den där, det var en uppgraderad Guds nåde. Vilka fina knyckar alltså. Det är inte bra alltså. Fan. Du får inte så många sådana här chanser. Nej. På tårna nu. Vilken fin slack. Den där är bättre va? Nej, bra. Den där är bra. Nej, bra. Vilken klimp. Triple S. Jag satt ju som berget, alltså, som en spik i en kista. Ja, det är frågan om. Jag tror att den här kan vara... Det där kan vara en uppgradering. Det här kan vara någonting. Lägger ner den här lite snyggt. Huvudlad din abborre. Där satt den! 730. Och det var med här för att den här kan vara schysst alltså. Då lägger jag bara på den. Tar du av den där? Okej, kan du Det bara är filma? såna jäkla coola hugg på jerkbait. Ja, helt otroligt. 730 gram. Det är 20 grams uppgradering från den vi hade senast. Små marginaler, men det är så vi kommer vinna det här. Ja, grymt. Dubbelhugg på 0,73. Den ena tog på en triple S med en pig shad. Och den här tog på ett jerkbait, strike på bold. Riktigt coolt. Nu har vi uppgraderat. Hur mycket har vi uppgraderat? 50 gram? 60 gram. 60 gram. Bra, nu måste den här gå tillbaka. Bye bye. Så spännande det här. Det är så tight tror jag. Men det räcker med att ett team smackar på en på över kilot. Så att vi måste bara hamra. Coolt! Strike Pro Bold, 11 cm. Ett nytt jerkbait för 2019. Fiskas på runt 2-2,5 meter. Kan twitchas eller bara dras hem. Super!
Yes, massan. Nu har vi ju fullt papper. Men vi är ju långt ifrån nöjda med det. Vi må över 3 kilo. Jo, så att... vi måste som sagt hitta de där fiskarna som är strax under kilot och gärna över kilot om det är möjligt. Men vi har ju som sagt fått fisk strax runt 8 hekto. Så. Ja. Så vi vet ju att de finns i området, men var är frågan? Alltså vi har fått på den här kanten kanten rent ut sagt. Som vi har envisats med halva dagen. Det sista... Nej, jag ska inte säga sista gången. Du ska inte säga sista, för det är möjligt att vi stannar här sista minuterna. Ja. Vi ska se nu. Kom igen! Snälla, säg att ni har kommit in här nu. Alltså. Håll ut den lite. Eller du ska... Jag har grunnit i vägen nu. Nej. Nej. Oj. Nej. Yes. Men de är inte här. Alltså vi hann inte ens landa med betarna igår. Nu är det ju frågan då. Hur vi ska göra. Vi får väl åka där vi hade som plan B. Om det inte är någon då. Det spelar faktiskt ingen roll. Bestämmer vi oss för det så gör vi det. Mm. Ja. Ändå inget här på de närmsta 20 metrarna. Så. Nej, även om den här kanten levererade magiska resultat för grabbarna under träning så är det något som inte stämmer här idag. Nu blir det till att byta plats och sätta plan B till verket. Det här är en uppgradering. Tror jag. Safe. Va? Safe halvt inne. Alltså. Ja, men den är 0 här. 4. 45. Va? 45, 46. 46. Ja, 46. Snyggt, herr Jonsson. En på 460 gram. Knappa halvkilot. Men en upgrade är alltid en upgrade. Så är det. Nu ska vi se om vi kan ta dem lite större. Plan B levererar en upgrade direkt och nu tänds en strimma hopp i Savage-båten. Westin, som behöver en upgrade för att försvara sin position mot Söders, verkar inte riktigt hitta de större fiskarna. Många hugg just nu, men ingen storlek. Ja, en fisk. Tyvärr ingen uppgradering. Ja, en liten rawbitare. Jag har också en liten plånbok här. En plånbok på rawbite. Det är kul när de hugger i alla fall. Gullig. Det finns ju mycket saker man kan försöka förhindra. Jag har extra propeller med, jag har mycket verktyg, jag försöker förbereda mig för det mesta. Men ingenting kunde förbereda oss på dag 3 förra säsongen. Det är min största skräck. När ingenting funkar och man bara gräver, det är som kvicksand. Man bara jobbar och det bara går sämre och sämre. Man kan ha sådana dagar och när det händer i en sån här produktion så står man hjälplös. Alltså det är svårt. Vad kommer till förberedelser så har vi ju en helt annan mental inställning i år. Mycket mer lugn, mycket mer mentalt förberedda. Vi har träningsfiskat, vi har haft bra fiske på träning. Så det känns som att vi har en bra plan och att vi är förberedda för allt. Jag gillar abborrfisket för det finns så många aspekter och det kommer ständigt nya beten, nya metoder. Men man kan labba mycket och hålla på och experimentera när man fiskar. Man lär sig hela tiden nya grejer.
Man tror man kan mycket, men gång på gång så blir man överbevisad att det finns mer att hämta, mer att lära. Jag tycker vi har ett annat lugn i teamet. Sen går det aldrig gardera sig helt och hållet mot misslyckanden. Alltså, fisket ändrar sig konstant. Väder, vindar och sånt påverkar lufttryck. Så även om man har haft bra på träningsfiske så det är ju en garanti att man har bra på tävlingsdagen. Men man kan ju bara göra så mycket liksom. Man kan ju bara fiska och bygga upp en plan och få ett lugn i teamet. En tro på det man gör. Och sen så får man ju köra på det och hoppas att det håller hela vägen. Oj, jäklar. Det där är skiteffektivt. Oj, den var fin. Den var fin. Ta det lugnt. Kanske inte riktigt den räcker, men Kanske. Snyggt. Snyggt. Jag har inga risker nu. Jag har verkligen funnit på en melodi här. Turboveva. Det verkar trigga dem. 66. 66. Det var den andra 63. Det är i alla fall så vi kommer upp på CVCs vikt. Ja. Det är bättre än ingenting. Nu har vi hittat på lite knep här. 4 kast i rad har jag haft fisk. När vi har turbovevat wobblerna. Och korta spinnstopp. Storm ligger där borta. Nu ska vi uppgradera. Vi håller på att fortfarande gå igenom den här storleken för att få lite större fisk. Det tar tid. Men vi får fisk och sådär. Så nu, vi står och överväger nu hur vi ska göra. Om vi ska gå tillbaka till vår A-plan och se om det är fisk där. Eller om vi ska vara kvar här och försöka hålla en 4:e plats. Men tävlingsjäveln i en säger go big och go home. Men samtidigt så är, som sagt, Mikko sa, att varje poäng är viktig. Men då, de fiskarna vi har haft på rek så är 2 större än den största fisken som är tagen av i tävlingen hittills. Och vi har ytterligare 2 som ligger över 8 hektar. Så att det är... Nej, 2 hugg har jag där. Nu då sitter. Det är ett helt stim igen. Men det är inte size. Nu Kolla, hela stimmer. Och så släpper den. Ja. Nu börjar vi bli ytterkant här. Jättesvårt. Våran plan framöver här är... Å ena sidan vill vi hålla undan Savage Gear för att åtminstone få den här 4:e platsen. Fast man vill ju också kunna kanske ta en 3:e plats och vi funderar på att åka där vi börjar. Men det är en stor chansning för det gick ju inte alls bra där. Och vi ser ju att under samma timma så har ju abborren varit på hugget på andra håll. Så det var inte enbart att de inte var på hugget. Det var klarare vatten än under vårat rek och bak liksom på 3 timmar så är vi minst 15 gäddor där. Och hade skarvflock och det känns väldigt risky och liksom min magkänsla säger att det fiske vi hade där under rek kanske imorgon, men jag tvivlar på att det sker idag. Det måste ske en så stor förändring där för att det fisket ska komma tillbaks. Nej, vi ska åka tillbaks till det ställe där vi har fått alla de stora. Nu har det fått vila i några timmar. Och sen så blir det platsbyte helt. Lite gambling. Försöka dra. Nu har vi testat runt här och jag har fått alla de stora på en liten fläck. Testa där en gång till. Sen blir det change of location. Nej, jag är helt övertygad att vi har värsta chansen att dra 2 stycken fiskar där och göra bra 2 stora till. Ja. Helst en kilos. Eller något av de där 8 hektar plus fiskarna. Det är sagt. Borde ju gå. Ska komma långt på 4 kilo.
Ja, den där som jag har fiskat så bra på. Är det den? Där, jävlar. Och det är den som jag har haft så sjukt bra på. Där, äntligen satt den ju. Är den här lite större eller? Jag tror inte den var större. Det här går fort från ett hugg till en tångruska. Oj, oj, oj. Mitt i alltihopa kommer. Det är en abborre. Ja, en abborre. Alltså det hugger, alltså de är ju här. Det är bara att det ska vara rätt. Behövs det hov eller? Ja, alltså den kämpar ju så hur bra som helst. Men... Vänta, jag ska bara göra så. Fan då. Nej, jag orkar inte. Det är 37. Hur mycket? 37. Ja, det där är en upgrade. Här är vågen. Här är vågen. Har du vågen? Här är påsen. Nollades inte. Nollades inte. Därför att det började blåsa. $750. Upgrade. Bra. 50 gram. Ja, vad säger man? Kämpar och kämpar och kämpar. Nu är det ett underbart väder också och vi drar ju 100 fisk kanske efter lunch. Ja. En uppgradering innan och här blir våra nästa. Så att, 750 gram. Höjer upp oss lite grann. Tar vi en till bara. Då tar vi en till med här. Skönt. Skönt att få lön för mödan. Yes. Jag var värd. Precis innan vi ska byta område och allting också. Det kändes riktigt, riktigt hett det där. Söder Sportfiske hittar på en enormt viktig fisk för laget. Den tar dem upp på samma totalvikt som Westin. Och tack vare en större fisk i båten kniper de också andra platsen. Det har inte blivit många upgrades under eftermiddagen och det gör dem ännu viktigare. Nu skiljer det 70 gram mellan första och tredje plats. Fy fan vad äckligt. Fick du el? Ja, alltså bara... Vad händer med allting? Är det åska på gång eller? Jag har aldrig varit med om det. Jag kommer stå så här nu. Ja, men vad fan... Det ser inte ut som åskmoln. Nej, men det kan ju vara... Det kan ju vara någon laddning någonstans. Helvete vad äckligt. Jag hörde inte att det knastrar. Nej, jag hörde fan ingen knaster. Ankar upp här. Det är en upgrade. Tror du inte? Det är rätt grov. Jag får hoppas det. Ja, jajamän. 56. Yes! Shit. Det kan också vara. Du har hoven där. Ja. Jag måste... Nej. Okej då. Kanske. Nej. No. But the motor oil is on fire. Så är det. Det är en ny färg som vi kommer med i år. Som har gett oss absolut störst fisk. Under de här dagarna vi har tränat och så också. Målade ögon. Inga som ramlar bort numera.
Ja, men vi börjar komma igång nu. Börjar få lite mer självförtroende för vad vi håller på med egentligen. Ja, men när vi börjar komma uppåt 5-6 hektar liksom, då känns det som att det lika gärna kan smälla på en på 7, 8, 9 och till och med kilot. Så det är klart att vi får självförtroende. Nu är det inte så jättelångt kvar av dagen heller, men vi hoppas att vi ska ha lite flyt nu sista timmen typ. Det känns som att du får ju svårt att få igång en av dem i alla fall. Ja. Så gjorde vi också på gamla metertiden. Tog man en wobbler, dängde in i vassen. Så utan krok. Och tryckte ut abborren från vassen. Försöker du säga att jag ska stå här utan krok? Nej, men då hade vi ju flötmeten utanför ju. Ja. Det gick ju som knappt att fiska inne i vassen med krok. Till mitt abborrfiske använder jag ett klassiskt haspelkit. 10-40 gram, lite tyngre vikt än normalt. Men fiskar man grov abborre så vill jag gärna gå upp lite på vikten. I det här fallet kör jag med vårt nya Excellent 3-spö med en Okuma Kemar. Bete, en 3D Roach, Muddy Roach, funkar ypperligt på kusten. Nu kommer Westin. Den här platsen har jag fiskat på förut. Och sen i morse när vi skulle hit och låg Westin här, så då ville vi inte gå in riktigt på dem. Nu kommer de. Där. Är den borra? Ja, det var det. Det är inget bra. Det är inget bra. Då blir det så. Ligger man allihop i samma mar, då blir det buffling. Men passar oss bra som vi fiskar med bully. 4 av 5 team i samma vek. Ja. Det var värre än förväntat. Ja. Jag tror att man vinner. Det lag som vinner är precis under 4. Jag tror att det är typ 3970 gram. Jag tror det kommer gå över 4. Det var 3 team som hade runt 3,8 vid lunch. Det är klart de höjer sig. Det är jag helt övertygad om. Det är tuffare nu. Det är inte lätt alltså. Men vi ska hitta ett par till. Den känns hyfsad, men den är inte svårt att säga. Kul att se, men den går hyfsat bra. Hov? Jag vet inte än. Jag tror inte det. Jo, hov. Den där är bra. Den där är bra. Den där är bra, tror jag. Snyggt Stefan. Ja, det kan vara en ökning. Åh jävlar vad han har tagit. Han har tagit bra, vet du. Åh jävlar, ett helt stim! Satan! Ja, de är här. Här är fin. 790. 790. Ja. Orimligt bra fiskat idag utav CVC. Första dagen någonsin i Perchfight och nu börjar man som enda lag närma sig 4 kilo. Vart ska det här sluta? Som i det här stimmen. Har du en till? Ja.
Den här skulle... Nej! Jag hade Jo. också. Ja, nu har jag. Han tog igen. Men den är lika liten. Den här är stor. Den här är stor, Mikko. Den här är faktiskt stor. Den här är stor. Den här är stor. Den här är störst idag, tror jag. Jag fortsätter för nu har vi ett stim. Det är i varje kast här. Jag tror fan att den här är störst idag. Shadrap 7 igen. Det är ett stimmer inne med lite bättre fisk och mindre fisk. 6 kast, 6 fisk. Ja. 4 till sådana där då, och större. Nice fisk. Det är i alla fall gränsfall. Det kan vara största idag. Den byter ut i alla fall fisk. Nu vart det ett kast. 0,79. 0,8. 0,78. Bra. 0,78. Kom igen nu. Ja, nu är det riktigt race här. Vi har gjort en sista förflyttning i ett förhoppning om att hitta de här stora fiskarna. Och det är typ, vad är det? 12-13 kast och lika många fisk. Men bara tyvärr en upgrade än så länge. En 780 grammare. Så vi hoppas kunna pumpa upp 5 stycken sådana här nu. Och det vore jäkligt coolt om vi gjorde en sån comeback här nu. Sista timmen. En bättre. Ja, det här skulle kunna vara... Ja, det här kan vara... Jo, fan ja. Nu tror jag. Ja, den här. Då hovar jag. Hova den. Den här är stor. Det är dagens största tror jag. Är du med? Mm. Ja. Ja! Ja, fortsätter kasta. Kasta på. Det finns fler. Ja, vi har hittat där vi kom hit för i morse, men då var ju abborrarna som bortblåsta. Det här var ju våran gameplan. Tyvärr så funkar inte våran gameplan förrän det är 1 timme kvar av tävlingstid. Och det är ju väldigt tveksamt om vi hinner få tillräckligt med fisk under den tiden. Men om inte annat så får vi ett värdigt avslut på Rappalas äventyr i Valdemarsvik. Och den här ska vi faktiskt väga. Kom igen nu Mikko. Den är stor. 820. Lyckas vi få 3-4 till sådana här nu den här sista 40 minuterna som är kvar, då kanske vi är med i matchen. Så nu kör vi! Kom igen nu då, ett par snabba. Den här är bättre. Den måste vara bättre alltså. Var med mig år. Jag ska inte säga för mycket, men jag tror fan. Man skulle ha den. Jo, ja, den är bra. En upgrade i alla fall. Den är dagens största. Ja. Dagens största. På en... Återigen på River Roach, Mothroy. 66. Ja. En mycket bra uppgradering för oss i detta läge. Ja. Fisk. Oh, fin! Stor. Hoven. Jajamän. Det där är en banger. Det där behövde vi. Fan vad bra. Grym. Och så ut kommer pigleten direkt. Shit vad försiktig. Bra gubben. Tack. Ja, jag bytte till en Piglet Shad Vampire. Och riggade den på en 10 gram skalle. Flippade in mot vasskanten och direkt egentligen. Han tar ett kast bara. Så sög den här fisken på 790 gram i sig den. Riktigt fin var det. Faktiskt viktig. Jag tror att det här utökar oss några gram, närmare 4 kilo. Vi håller tummarna för att det här räcker. Men vi kör på. Ja, än inte något på tävling. Vi har 35 minuter eller något sånt.
fisk. Ja, borst. En börst. Sa jag det? Hade lite på känna att det borde stå några. Är det en uppgradering eller? Jag vet inte. Kolla. Det är väl en sån 640. 580. Ja. Bullybiten fortsätter att rocka. Det är den färgen som har varit dominerande. Copper Minnow. Vi får många fina fiskar, 5-6 hektar, men det verkar vara så svårt att komma över den här uppgraderingsfisken som vi behöver så väl. Men vi ska kämpa på in i det sista. Förut när jag plockade upp bullybiten så bytte jag också spö till den nya V6 TC 15 gram. Och det är just för att den väger lite mer och lite tyngre att dra i vattnet. Så är det skönt att kunna lassa på ordentligt med den. Plus att när man, nu när jag har fiskat i gräset här och man vevar riktigt fort så fastnar man lite gräs så kan man snärta av det med hjälp av spöt. Det går inte om spöet blir lite för mjukt. Du behöver lite mer rygg. Annars i rawbite och babybite så älskar jag finesse crankspöt. Det tycker jag är helt optimalt. En allround-spö, det här är ju fantastiskt alltså. Det känns som att vi behöver byta ut några fiskar. Jag tror att alla lagen har haft det svårt i eftermiddag. Jag kan inte tänka mig att det har släppt för någon liksom att shit, vi har haft jättebra i eftermiddag, men det känns ändå som att vi behöver. Jag tror vi behöver uppgradera säkert ett par fiskar om vi ska vinna. Ja. Vi är något på spåren nu. Vi är inte långt ifrån en uppgradering även om det känns så. Nej, nu tar vi en 8 hektar så. 52. 8 minuter kvar. Det är nu Henke kommer dra en stor fisk. Är det en gädda eller vad fan är det frågan om? Jag hann ju få en gädda. Bra tur. Så att i bästa fall så kommer det någon här, nu är det bara några minuter kvar. Men i bästa fall annars så kommer vi 2 om vi har ruggig flax. Ja, de är alltså extremt. Ja, jag kan säga så här, jag är glad om vi kan komma 3. Där. En upgrade eller? Ja, det är det kanske. Jag hovar den. Nej. Jag hovar den då. Ja. Tyvärr ingen upgrade. Men den är fin. Nubbis. Den där fisken räcker tyvärr ingenstans. Tiden, den går fort när man har roligt. Och nu är det färdigfiskat för idag. Dags för rapport. Plats nummer 1 går till ett lag som fiskat jämnt och starkt hela dagen. En helt otrolig första insats i Perchfight. Team CVC. Jag sa det! Yes! Jag sa det, över 4 kilo. Jajamän! Den satt ju så bra. Vad bra alltså. Helt otroligt. Vi kliver in i det här och lyckas ta första dagen. Och bara ur vägen. Ja, det där var... Jävlar vad kul! På andra och tredje plats hittar vi Söder Sportfiske och Westin som idag väger in exakt lika. Söder drar dock det längsta strået och får extra poängen tack vare sin topp på 880 gram. Har vi en större? Vi har 880. Ja! 2! Det är jävla flax! Fan vad skönt. De har ju en större fisk än oss. Så då hamnar vi på tredje plats då. Nej, det är lite surt. Ja. Större fisk än Westin här inom parentes. Han skickade ställningen nu. Rappala och Savage Gear som båda hade en fin eftermiddag fick inte riktigt till det idag och får sota för sin sega start. Nya tag imorgon. Poängfördelningen ser ut som följer. Nästa vecka får vi se lagen slåss på Lake X.
De har nu fått varsitt kuvert med information om dagen. Välkommen till Sjö X. Nu stundar kanske er största utmaning i Perchfight. En helt okänd fiskeplats där ni snabbt och effektivt och givetvis med en gnutta tur måste hitta grov borre på plats där ni tidigare aldrig blött en krok. I sjön finns stora djup neråt 25 meter och mängder av öar, uddar, grynnor och vikar att fiska. Sjön är strax över 400 hektar stor med 14 kända fiskarter där det förutom abborre finns mört, löja, nors och siklöja, likey, som spelar stor roll för abborrens leverne. Skitfiske och man måste må bästa abborrfiskare vinna. Med vänlig hälsning Tobbe Fränstam, kingen. Fy fan, förra årets vinnare. Ja, alltså jag ser ju, det här är ju sjöar som vi gillar. Det här är sjöar siklöja och nors. Och här ser man ganska omgående riktigt heta platser. Men är den klar eller mörk? Men siklöja, nors. Siklöja är klart vatten. Borde vara något klart. Vi vet inte vilken sjö det är än. Men jag tror man ska vara i anslutning till det största djupet. Den största byttan. Den delen. Det ser ju bra ut runt om hörnen här. Eventuellt även sundet här mellan djuphålorna. Hela den kanten är liksom... Ja. Jag tror att vi får bara ta det som det kommer. Ja. Lägga den första halvtimmen verkligen på att köra runt. Försöka se betesfisken, försöka se och... Titta på sjökort och vad vi tror ungefär att vi vill börja någonstans. Det här, alltså grejen är ju det. Finns det siklöja i sjön? Alltså här kan vi hitta fisken djupt som tusan. Lika gärna som vi kan hitta den grunt. Alltså, så såna här sjöar har jag fiskat mycket på. Det här kommer att bli en svår nöt att knäcka, det känner jag på mig. Glöm inte att titta på nästa avsnitt av Perchfight för det kommer att bli riktigt spännande i Sjö X. Du vet väl om att all utrustning som används i Perchfight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se.